Så till den första debatten om invandringspolitiken mellan regeringen och Sverigedemokraterna. Vid valet den 19 september kom Sverigedemokraterna in i riksdagen, ett parti som kraftigt vill minska invandringen. I förra veckan fick Sverige en ny folkpartistisk integrationsminister. Han heter Erik Ullenhag. Och när han blev minister sa han att den viktigaste debatten de närmaste åren är att stå upp för den svenska traditionen att Sverige ska vara öppet mot omvärlden. Välkomna hit, integrationsminister Erik Ullenhag, och välkommen också Sverigedemokraternas partiledare Jimmy Åkesson. Erik Ullenhag, vad är det som du har mest problem med i Sverigedemokraternas invandringspolitik? Jag tycker ärligt talat att vi har lagt för mycket tid de senaste veckorna på att diskutera om Sverigedemokraterna. Mitt ansvar, regeringens ansvar, är att föra en integrationspolitik som gör att människor som flyr eller invandrar till Sverige snabbt kommer i arbete och lär sig det svenska språket. Det är vad jag fokuserar mig på. Vi ska alldeles strax prata mer om er politik. Men vad är det som är problemet, tycker du, med Sverigedemokraternas invandringspolitik? Jag tycker det är viktigt att Sverige fortsätter vara ett öppet land mot omvärlden. Det är en del i den svenska traditionen. Vi ska påminna oss om att i morse gick 600 000 människor födda i ett annat land upp, gick till jobbet i Sverige, betalar skatt i Sverige. I hemtjänsten, äldreomsorgen, sjukvården. Så det här människor som i väldigt hög grad bär upp den svenska välfärden. Och Sverige hade varit betydligt fattigare utan dem och välfärden hade stått inför större problem. Jimmy Åkesson, Sverige hade varit fattigare utan invandrare. Vad säger du om det? Det finns många invandrare som har tillfört massor i det svenska samhället. Det har vi aldrig någonsin förnekat. Men samtidigt så tror jag att man från regeringens sida och från annat politiskt håll gör ett stort misstag när man förnekar de stora problem som den här massinvandringen har skapat. Och om de har bidragit, varför ska det inte komma fler då? Problemet är att den svenska invandringspolitiken är extrem. Om man ser i ett perspektiv europeiskt, till exempel jämfört med Danmark, jämfört med Finland, så är den svenska invandringen väldigt, väldigt stor. Vi ställer alldeles för låga krav på de som kommer till vårt land. Att de ska, precis som Erik Ullenhag själv säger, de ska arbeta, de ska lära sig svenska språket, de ska bli en del av samhället. Tyvärr har den politiken misslyckats fullständigt. Och därför menar vi att den absolut viktigaste integrationspolitiska åtgärden, det är att begränsa invandringen. Så att vi får en rimlig chans att ge de människor som finns här en vettig integration, vettig introduktion i det svenska samhället. Erik Ullenhag. I december nu tar vi initiativ till den största integrationspolitiska reformen i Sverige på 25 år. Den handlar om att byta perspektiv från något omhändertagande. Den handlar om att byta perspektiv så den som är flykting eller invandrare till Sverige ska inte i första hand hamna på socialkontoren utan man ska komma till Arbetsförmedlingen och kunna söka jobb. Den handlar om att inte ställa frågan i första hand vad ska du ha hjälp med, utan ställa i frågan vad kan du bidra med och ha fullständigt fokus på jobb och kunskap i det svenska språket. Det är regeringens politik. Samtidigt så är vi i en situation när vi lägger skarpa förslag för att invandrare ska få jobb. När vi lägger skarpa förslag för att människor som kommer hit ska kunna lära sig svenska, så gör det att Sverigedemokraternas alternativ är att göra det dyrare att anställa invandrare och skära ner på svenskundervisningen. Det är inte Sveriges framtid. Men Jimmy Åkesson, han säger här att Danmark och Finland, de tar emot färre invandrare. Varför ska vi ta emot fler än våra grannländer? Jag funderar rätt mycket på vilket land vill jag vara stolt över. Många som har kommit kom från Balkan. I mitten på 90-talet var det krig på Balkan. Vi var i en situation där muslimska kvinnor våldtogs bara för att de var muslimer. Människor mördades på grund av vilken gud de tror på. Jag är stolt över att vi är ett land som faktiskt haft en öppenhet. Där vi har tagit en solidaritet och gett människor en fristad. Samtidigt kommer jag aldrig förneka att vi har stora utmaningar med integrationen. Och det är därför vi gör den här omläggningen. Mot jobb. Mot kunskaper i svenska språket, då kommer invandringen i framtiden, precis som man gjort tidigare, kunna fortsätta göra Sverige rikt och framgångsrikt. Jimmy Åkesson, varför ska hotade människor inte få komma till Sverige? Hotade människor ska få komma till Sverige, men problemet är att vi kan inte ta emot alla hotade människor runt om i hela världen, utan de allra flesta hotade människor, de finns i sitt eget hemland eller så finns de i det omedelbara närområdet. Och det är där jag menar att vi bör sätta in den riktiga hjälpen, den stora insatsen, för att där kan vi hjälpa många fler än vad vi kan göra i Sverige, för här kostar det väldigt mycket mer att hjälpa. Sen när det gäller regeringens omläggning, som du kallar det, alltså det här är ju inget nytt, invandrare ska få jobb. Det har jag hört, jag har varit engagerad i de här frågorna i 15 år. Jag har hört precis samma visa varje år efter varenda val. Och det hjälper inte. Du säger att vi vill göra det dyrare att anställa invandrare. Det är ju ni som gör det dyrare att anställa svenskar. Det är ni som inför ett system där man diskriminerar svenskar till förmån för invandrare genom att man betalar invandrares lön. Man betalar sociala avgifter för invandrare för att företagen då ska lockas att välja invandrare att anställa. Det är ni som vill införa ekonomiska frizoner för invandrare.
Som också naturligtvis innebär en diskriminering. Vi har idéer och jag kommer vara enormt aktiv. Regeringen kommer vara enormt aktiv för att se till att människor kommer i arbete, att människor lär sig svenska språket. Det är den stora utmaningen. Men vi ska också påminna oss om att Sverige har en tradition av öppenhet, tolerans. Det är svenska värden och de ska vi faktiskt fortsätta vårda. Och det menar jag att det öppna samhället, det förutsätter också, om vi ska kunna behålla det, så förutsätter det att vi får en ansvarsfull invandringspolitik. Ja, men också, det är en sak av ni som är så som ni vill göra, det är att ni vill minska anhöriginvandringen till Sverige. Vilka av dem som kommer hit idag tycker ni inte borde komma hit? Anhöriginvandringen har ju varit den kanske största invandrargruppen de senaste åren. Och vi ser till exempel i Danmark så har man ju kraftigt genom vissa regelförändringar kunnat minska anhöriginvandringen kraftigt. Och det vill vi också göra därför att den här invandringen... Vilka ska inte komma hit? Ja, en stor del av anhöriginvandrarna. Vi vill minska asyl- och anhöriginvandringen med ungefär 90%. Vi tycker det är viktigt därför att precis som jag sa, ska vi kunna lösa integrationsproblematiken, då är den absolut viktigaste åtgärden det är att vi begränsar invandringen. Att vi inte hela tiden fyller på det här utanförskapet som jag vet att du vill komma åt. Jag tror att du har ett ärligt uppsåt. Men tyvärr, om ni inte inser den grundläggande problematiken i den här frågan, att invandringen har varit för stor, då finns det ingen integrationspolitik i världen som kan lösa den problematiken. Är följande. Vi har problem och utmaningar på integrationsområdet, det erkänner jag gärna. De ska vi ta på allvar. Men du pratar ju aldrig, inte ens du vill ju slänga ut alla som finns i Sverige. Du pratar aldrig om hur ska man kunna komma i jobb. Det du pratar om är att du ska skära ner på svenska undervisning för invandrare, vilket jag tror är dumt. Jag tror det är bra att man lär sig svenska snabbare. Du pratar om att man ska hjälpa i närområdet, samtidigt ska du ner på biståndet till fattiga människor. Det är klart att då hjälper du inte närområdet. Du pratar om att du skyller mer på invandrare än vad du ägnar åt att fundera på hur människor ska komma i arbete. Och jag tänker fokusera mer på att prata om vad regeringen vill göra och mindre och ta dem utmaningar på allvar och mindre om Sverigedemokraterna. Vi har ett förtroende att förvalta och jag lovar att regeringen kommer lägga in all kraft på just jobb och kunskap i svenska språket. Och då kommer öppenheten, då kommer toleransen fortsätta göra. Erik Ullenhag, en annan sak som ni vill göra är att ni också vill öka arbetskraftsinvandringen till Sverige. Vi har nu 8% arbetslöshet. Trots det vill ni öka arbetskraftsinvandringen. Varför det? Vi är i en situation då svenska folket blir allt äldre. Det är dessutom en del grupper där vi dataingenjörer och andra där vi har brist i Sverige. I en läge när svenska befolkningen blir allt äldre så är det bra med rörlighet över gränser. Det är bra att människor kan söka sig och ta ett jobb. Jag tror dessutom att arbetskraftsinvandring är en ny dörr vi öppnar vid sidan av flyktinginvandringen. Det kommer underlätta integrationen för fler från andra länder som snabbare arbetar. Arbetskraftsinvandring till Sverige, vad säger du om det? Det där är ju en del i den borgerliga regeringens lönedumpningspolitik. Det handlar om att kraftigt öka arbetsutbudet så att vi på sikt kan hålla nere lönerna. Det är det det handlar om. Det är en klassisk borgerlig lönedumpningspolitik. Det handlar ingenting om att hjälpa människor. Det handlar inte om att vi behöver arbetskraft. Därför att det gör vi inte. Vi har hundratusentals människor i Sverige som inte går till jobbet. De borde vi matcha mot de behov som finns på arbetsmarknaden. Inte att ha en generell arbetskraftsinvandring som ni har infört. Det är en lönedumpningspolitik som ni för. För mig det måste jag tyvärr bryta dig. Erik Ullenhag, tack så mycket för att du kom hit och tack så mycket också Jimmy Åkesson.